Välkomna hit denna andra söndag efter trefaldighet. Dagens tema är kallelsen till Guds rike. Och texterna för idag talar om ett himmelskt bröllop och Jesu berättelse om en man som skickar ut tjänare för att samla människor från alla skeden i livet till fest. Vi närmar oss sommarsolståndet här i den norra delen av världen. Och just nu blir det ett tag enbart ljusare och ljusare. Och våra dagar de fylls av värme och solsken. Och våra nätter de är ljusa precis så som sommarnätter ska vara. Sommaren här i Sverige och Norden är verkligen en speciell tid. Vår natur som till så stor del av året är mörk och karg har blommat ut och det kalla klimatet har gett vika för ett sprudlande och en helt underbar skapelse. Låt oss vända oss till Gud i bön. Gud, du kallar oss alla till din närhet. Var oss nära. Och hjälp oss dag för dag att komma närmare din nåd och sanning. Genom din son, vår Herre. Amen. Lyft era hjärtan till Gud och hör söndagens heliga evangelium som det så skrivet i Lukas evangeliets 14:e kapitel. Där står det så här. En av gästerna som hörde detta sa till honom: salig den som får vara med om måltiden i Guds rike. Jesus svarade: en man skulle ha fest och bjöd många gäster. När festen skulle börja skickade han sin tjänare att säga till de inbjudna: välkomna, allt är färdigt. Men alla hade de någon ursäkt att komma med. En lät hälsa: jag har köpt en åker och är tvungen att gå och se på den. Förlåt att jag inte kan komma. En annan sa: jag har köpt 5 par oxar och måste ut och se vad de går för. Förlåt
att jag inte kan komma. En tredje sa, jag har just gift mig så jag kan inte komma. När tjänaren kom tillbaka och berättade detta greps hans herre av vrede och sa, gå genast ut på gator och gränder i staden och hämta hit alla fattiga och krymplingar och blinda och lytta. Och tjänaren sa, herre, jag har gjort som du befallde, men ännu finns det plats. Då sa mannen till sin tjänare, gå ut på vägarna och stigarna och se till att folk kommer hit så att mitt hus blir fullt. Jag säger er att ingen av alla de som först blev bjudna ska få vara med på min fest. Och i dagens evangelieläsning så får vi berättat för oss just om en man som bjudit in till fest. Men ingen av hans gäster kan komma. De uppger skäl som både kan ses som legitima i vissa fall, men vissa av dem som kanske ganska triviala. Särskilt för mannen som här har ställt till det ordentligt med fest. En har gift sig och det kan man förstå att han vill spendera tid med sin hustru. Men två andra anger köpet av dels en åker och köpet av oxar som anledningar till att de inte kan komma. Man kan föreställa sig frustrationen hos mannen som har bjudit in till fest. Och det är dessutom en situation som jag tror att många av oss kan känna igen sig i. Både som festfixare men också som inbjuden gäst som är upptagen med annat. Jesu ord är dock inte riktade som en uppmaning till oss vad gäller profana fester. Utan de handlar om den himmelska festen. Om livet efter detta och vår egen kallelse till himmelriket. Gud kallar oss alla till sig. Och det är en kallelse som vi är fria att svara ja eller nej på. Kanske förstår vi inte alltid denna kallelse. Och det som Jesus vill säga oss här är att vi inte ska bli alldeles för uppslukade av världsliga händelser som drar i oss och som flyttar vårt fokus ifrån Gud och Guds kallelse till oss. Ibland tar vardagen stress över och det är en del av livet. Vi går alla igenom olika perioder. Men vår tro stärker oss genom allt som livet ger oss. Både det vackra och det underbara, liksom det svåra och sorgliga. Guds öppna hand är en önskan om en ömsesidig relation. En önskan som vi aktivt måste möta för att upprätthålla den kopplingen. Nekar vi ständigt vår egen kallelse till himmelriket, ja, hur ska vi då komma dit? Let us go.
Låt oss så vända oss till Gud i vår förbön. Barmhärtige Gud, vi ber för din kyrka. Ge oss liv och kraft av ordet och sakramenten och gör ditt ord levande bland oss. Låt våra sammanhang få präglas av trygghet och öppenhet. Gör kyrkan till ett rum där alla får plats och där vi med likheter och olikheter kan mötas i bön, engagemang och gemenskap. Gud, var med alla som är sjuka, ensamma och rädda. Var nära alla som sörjer och saknar. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i våra församlingar i Näsum och Ivetofta Gualöv som genom döden tagits ifrån oss. Vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Herre, ge oss det vi behöver för att leva och stärk vår vilja att dela med oss till dem som har det svårt. Var med alla människor som förföljs eller plågas på grund av sin tro eller övertygelse. Låt oss få bli till välsignelse för andra. Omslut hela livet med din nåd och låt oss till sist få vara i din frid. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Och vi ber tillsammans den bön som Herren själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himmelen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen.